Så, då kör vi igång. Tommy, välkommen. Tackar. Jag låter dig börja. Vad säger du om dagens fight? Ja, gratulerar Thomas och Färjestad till segern givetvis. Jag tyckte att vi började matchen, de första bytena hyfsat. Vi löste deras press, låg ner i våran zon på ett bra sätt. Men sen kom vi inte iväg ordentligt, utan de fick tag i oss där. Får ju 1-0 på oss i första PK:t. Och totalt sett de tre första målen är ju i området strax ovanför blå is, och där var de hetare än oss idag, summa summarum. Andra perioden kändes det som att vi, så här efteråt, att vi hade behövt utnyttja våra powerplay som vi hade inledningsvis av andra. Jag tror Nätinen har en bra chans. Sen drar vi på oss totalt 4 minuter där i början på andra perioden efter det powerplayet. Och då har vi lite jobbigt, och i den vevan kom ju också 3-0. Så då var jag tvungen att ta en timeout, och kändes det som att de hade tagit över och tryckte ner oss ganska bra. Tycker väl ändå att vi samlar nytt mod i slutfasen av andra, men sen är det ju 3-0 inför sista, och när 4-0 kommer så tycker jag att de spelar av matchen på ett bra sätt till sista, och vi kommer inte åt liksom. Så här är bara att gratulera. Thomas? Ja, jag tycker att det kanske var en jämnare match än vad siffrorna visade. Jag tycker att våra toppspelare var bra och räddade oss. Jag tycker att vi är slarviga med våra detaljer och ska vara nöjda att vi fick 3 poäng. Så att vi behöver vara bättre. Vi kommer bli bättre, och vi, våra, som sagt, våra toppspelare visar vägen, och det räckte till 3 poäng. Så att tyckte HV bjöd upp till bra kamp, och vi hade lite marginaler med oss. Så att vi tar 3 poäng och går vidare. Frågor? Tommy, uppfattade du slashing-utvisningen på Nygård där i andra perioden? Om jag uppfattade den? Ja, eller hur uppfattade du den? Ja, men jag litar ju på att domarna tar rätt beslut givetvis. De är ju 4 stycken där ute. Klubban upp eller inte, det vet jag inte från min position. Har du varit tveksam eller? Vissa kanske tycker. Så är det ju. Jag menar, vi är 2 hockeylag där ute, och jag pratar om att inte vi räcker till, och Thomas pratar om detaljer och noggrannhet. Och jag menar, det är situationer som ska tas på en tiondel sekund, och rätt eller fel, vi måste kontrollera det vi kan kontrollera. Några fler frågor? Då avslutar vi det. Tack så mycket. Good. Bra, syns om några veckor. Ja, nästa vecka. Är det så snabbt? Ja.